Välkomna till den här enkla påskandakten. I fastemörkret, i coronamörkret, i världens mörker så firar vi uppståndelsen och livets seger över döden. I den här andakten kommer särskilt unga röster att höras. Röster som inte hörs på ledarsidorna och av kommentatorerna, men som är en så viktig del av helheten för vårt gemensamma bärande och för vår gemensamma bön i den här tiden. All denna helhet av allas erfarenheter, både som samhälle och som enskilda, det låter vi få synas och höras och märkas i ljuset av kyrkans trosvissa vittnesbörd att Kristus är uppstånden. Jag kan tänka att hur läget ser ut nu hade kunnat vara bättre om vi bara hade gjort X eller om andra bara inte hade gjort Y. Men det är inte bra för mig att fastna i de tankarna. Speciellt inte att vara arg på personer som inte ens vet att jag är arg på dem. Det hjälper inte mig. Utan jag tänker att det hade varit bättre för mig och för andra om jag reagerade med hopp istället. För just nu är jag hoppfull på att våren är på väg. Och då inte bara vädret utan att det kommer ett vaccin. Det jag längtar efter nu är att träffa de personerna jag saknar. Jag längtar jättemycket efter att få träffa min farmor och farfar och min mormor. Det känns för mig som att det här året har varit ett år mindre med dem. Åh gud. Det här med coronapandemin. Nej, det är så trist. Det är så jobbigt. Jag vill inte stanna hemma och sitta där. Jag vill träffa mina kompisar i Halmstad. Jag kommer ihåg första gången vi spelade och när vi pratade. Ja, det var så kul. Men nu är det enda jag kan längta efter det att få träffa dem. Så snälla Gud, kan inte bara få corona stoppa? Jesus, Guds son, du ljus i mitt inre. Kristus är uppstånden. Ja, han är sannerligen uppstånden. Jag läser ur Markus evangeliet. När sabbaten var över köpte Maria från Magdala och Maria, Jakobs mor och Salmone välluktade kryddor för att gå och smörja Jesu kropp. Tidigt på morgonen efter sabbaten kom de till graven när solen gick upp och de sade till varandra: vem ska rulla undan stenen från graven åt oss? Men så fick de se att stenen var bortrullad. Den var mycket stor. Gick in i graven och såg en ung man i lång vit dräkt sittande där till höger. De blev förskräckta. Men han sa till dem: var inte förskräckta. Ni söker efter Jesus från Nasaret. Han som blev korsfäst. Han har uppstått. Han är inte här. Se, här är platsen när han blev lagd. Men gå och säg till Petrus och de andra lärjungarna
han går före er till Galileen. Där ska ni se honom, som han sagt det till er. Då lämnade de graven och sprang därifrån, darrande och utom sig. Och så sa de ingenting till någon, för de var rädda. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. För några år sedan så hörde jag en berättelse om en kyrkorenovering i England. Och i samband med det så skulle man också skaffa en ny altartavla. Och en konstnär fick det uppdraget. Och det första den här konstnären gjorde, det var att samla alla invånarna i den där lilla byn. Och så fick de komma fram en efter en till henne. Och så tog hon ett porträttfotografi på dem. Så åkte hon därifrån och arbetade med altartavlan. Och så kom dagen när den skulle avtäckas och hela byn var förstås samlad. Och när täckelset föll så visade det sig att konstnären hade byggt upp en bild av Jesu ansikte. Men det hon hade använt, det var alla de små bilderna av invånarna i byn som var förvandlade till miniatyrer. Och hon hade gjort en mosaik med dem. Och alla blev förstås hänförda och förstås började alla liksom gå fram för att titta och hitta sig själv. Var är jag någonstans? Och man hittade ju sig. Men inte nog med det. När man tittade på alla de där bilderna så hittade man ju också de där människorna man hade svårt för. Sina motståndare, eller vad vi ska kalla det för. Och så är det väl att summan av våra erfarenheter, det skapar helheten. Men helheten är större än delarna. Och det uttrycktes i Kristus ansiktet som växte fram av alla invånarna i byn. Så här är det också med korsets berättelse. Korset sammanfattar världens smärta. Om du går nära korset så ser du din egen smärta innefattad i korset. Men du ser också smärtan hos de människor som du har svårt för, de som kanske är dina motståndare. Deras smärta finns också innefattade i korset. Ungas erfarenheter osynliggörs ofta idag. Också där finns smärta. Också där finns smärta som innefattas i korset. Men det här är ju påskens gudstjänst. Och också den tomma graven är en bild som byggs upp av våra många små, ofta vardagliga, påskberättelser. Om helande och tröst, om ljus i mörkret, om en hand som sträcks ut och om de dödas uppståndelse. Du finns med där, ljus i ditt mörker, ditt ljus i andras mörker. Andras ljus i ditt mörker. Jesu ljus i allas mörker. Vi behöver dela korsets berättelser med varandra. Och vi behöver dela den tomma gravens berättelser med varandra.
Vi behöver hjälpa varandra se att allt sammans är inskrivet i Jesus berättelsen. Den berättelse som handlar om livets seger mitt i dödens mörker. Kristus är uppstånden. Ja, han är sannerligen uppstånden. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. When I am down and all my soul so weary, when troubles come and my heart burden be, then I am still and waiting in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. No life, no life without its hunger. Each restless heart beats so imperfectly. But when you come and I am filled with wonder, sometimes I think I glimpse eternity. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can. Raise me up to more than I